Tjena mina vänner, men titta här. Välkommen till denna video, vet ni. Ja, detta är min första vlogg sen uppehållet. Så jag tänkte ta med er på en promenadsväng här. Och visa er runt i Arvidsjaur lite grann. Vars jag jobbar och sådär. Och nu hör jag med vovvar här. Och här har vi traktor och husvagnsservice. Kanske det syns. Och vi fortsätter. Jajamensan, hoppas att alla har det bra. Detta blir som sagt min första vlogg efter det långa uppehållet. Alltså den 1 mars var det den sista videon jag gjorde. Alltså en vlogg eller vad fan. Jo, men som sagt, och nu måste jag ta på mig vantarna igen. När blir det här kallt? Ska vi se. Vänta. Ursäkta att jag gör så här, men jag måste. Men det måste bli lite kallt, förstår ni? Jag kan göra så här så att ni måste se vart vi går. Men är du seriös, eller? Åh. Jag hatar det här. Eller så gör man sådär. Sådär ja, nu blir det mycket bättre. Förlåt för det där, vet ni. Som sagt var, det här vart en promenadvlogg typ. Jajamän. Som sagt, där har ni traktor, husvagn, service. Sist jag gjorde en vlogg, det var efter den här vägen. Det brukar alltid jag och Klore vara ute och promenera. Men inte nu längre tyvärr. Så nu ska jag visa er lite i Arvidsjaur och vart jag jobbar och vad jag gör på jobbet. Och nu kommer, tror jag, Bergen, för han har sitt ställe här framme, förstår ni. Vi får väl se vart han ska. Det blir skitbra till påsk. Jag tror att det verkligen är Bergen, man vet aldrig. Ja, jag tror att det är Bergen för han kommer hitåt. Ska kolla. Den som kör. Jaha, någon fan hade jag rätt. Det var Bergaren, Bosse Bergare. Tror jag då. Nu ska vi se. Och här har ni garage. Där Bosse Berger har sitt garage. Jajamensan. Och vi fortsätter våran promenad. Som sagt var. Och så vill jag tacka alla som har varit med mig sen 1 mars. Alltså, ni har inte avprenumererat på mig. Ni har inte tagit bort mig från Facebook. Alltså Thomas vlogg. Ni har varit kvar sen 1 mars. Väldigt snällt av er. Och här har ni en bergare till. Som sagt. Och här ser ni en Golf eller en Passat eller vad fan är. Och sen har vi här en husbil. Ja, vet du fan vem som äger den. Två husbilar, nu jävlar. Nu, där har vi en husvagn. Där, en husbil. Så vart det. Och här har vi 3 stycken Audi. Vet inte om ni ser så bra just nu. För där är ice drift alltså. De här har väldigt fina vinterdäck att köra på is. Jajamän. Som sagt, tack för att ni var fortfarande är kvar med mig sen uppehållet. Men jag har sett att jag har förlorat en på Thomas vlogg. Varför slutar ni gilla min sida? Är det för att jag inte gör några videos eller? Nej, som sagt. Och den här filmen kommer att läggas in både på Facebook och YouTube. Och där borta har ni
Prästberget alltså. Där kan man hitta på en massa med saker. Och så kom ni här nu. Ja, här som vanligt. Och så svänger de in där. Vad fan? Ja, ja. Vad ska man säga? Där de där svänger in, där är alltså Prästberget. Där kan ni åka skidor och slalom och bob och gud vet vad. Och här har ni bra, vad heter det? Skoterspåret. Går bara här. Men jag vet inte hur skoterspåret är nu. Då vi snart är inne i maj. Ja, just det, ja. Hoppas alla har haft en bra valborgs. Men då det gäller här jäkla coronatjosan. Eller ja, om man får säga det på YouTube vet jag inte. Men förlåt för det då. Snart är vi framme vid mitt jobb. Det här kommer bli ganska lång vlogg tror jag. Tummen upp för mer vloggar. Alltså ni på YouTube, tryck på tummen upp om ni vill ha mer vloggar. Och tryck på gilla på Facebook på Thomas vlogg om ni vill se fram emot mer såna här vloggar. Då ska jag försöka ordna det. Ja, snart är jag vid mitt jobb som sagt. Och där ser ni mitt jobb. Jajamensan. Nu ska ni bara höra vad jag brukar göra på jobbet. Ligga och sova. Nej, det gör jag inte. Som sagt var. Här har ni mitt jobb. Lyckan heter stället. Och här brukar jag... måndagar, fredagar är jag ledig. Men tisdag, onsdag, torsdag jobbar jag. Som det här tisdagar. Då brukar vi vara ute och köra medicin framåt från apoteket till olika ställen. Exempelvis Länsmansgården, Ringelsta, bla bla bla. Och onsdagar så gör vi inte så mycket. Där på onsdagar har vi haft innebandy förut. Men tyvärr inte nu på grund av detta virus som cirkulerar. Och nu sitter vi bara på mitt jobb här och inte gör någonting typ. Sitta och spela FIA eller bara sitta och svamla lite grann typ. Och torsdagar är samma som tisdag. Då är det vi och kör medicin och så får vi på Jampere och kör skrot från där till soptippen. Jajamän. Jaha, och nu kommer någon. Nu får de därifrån. Nej, nu ska jag ta och vila lite grann här. Åh, som sagt var. Väl, tack för att ni står ut med att jag inte har gjort någon vlogg på sedan den 1 mars. Det här kommer bli en lång vlogg. Det är för att jag inte har gjort en vlogg sedan 1 mars. Och... jag kanske redan berättade det här, men vad min bästa vän dog av. Det var ju lunginflammation. Och har inte han varit och han gått till sjukan. Tidigare så har han funnits idag, men det gör han inte. Hur fan vad man saknar den gubben. Jajamensan. Men hade jag vetat om det här så hade jag lagt in en filmsnutt på honom. Men jag vet inte hur man redigerar filmer som alla andra brukar göra, lägga in texter och gud vet vad. Men sånt gör inte jag. Tydligen inte. Men ändå så gillar ni mina videos. Nej, men som sagt var. Nu ska jag nog avrunda denna vlogg och fortsätta min promenad. Så ännu en gång, jag har sagt det här mycket nu, men tack för att ni fortfarande prenumererar på mig och gillar min sida på Facebook, Thomas Vlogg. Men ibland förlorar jag följare, men jag förstår inte varför. Eller för att jag inte har gjort någon video på länge kanske. Nej, men 10 minuter, det här får räcka.
Så, prenumerera inte på YouTube. Gör gärna det. Tryck på ringklockan så får ni notiser när jag går live. Eller lägger ni upp en film. Jajamän. Och ni på Facebook. Tryck på gilla för mer vloggar. Och visa mitt stöd. Va? Visa ert stöd, eller jag vet inte hur man säger. Men som sagt, va? Vi syns på nästa vlogg. Som kommer. Då han kommer. Så, peace out. Vänta, nu måste jag ta med den där. Hej.